Okej, jag bara står där och chattar med Seb och legenden. Du borde typ backa för vi är jävligt galna. Vi droppade fett och rappade, det kommer upp. Och jag är fortfarande den nummer ett. Rapparen som lägger orden fett flow. Ingen rappare som mig och jag ger mig lite dope shit. Jag bara lägger det på orden, kommer upp igen. Jag är den med tronen på huvudet, min vän.